Hej allesammans! Jag är Roger och i denna video kommer jag visa för spelledare hur den använder monster och NPCs enligt reglerna från 5:e utgåvan av Dungeons & Dragons. Vi kommer titta på monsters statistiska information och jag kommer förklara vad de olika delarna i rutorna innebär. Jag kommer också gå igenom legendariskt agerande och tillhållsagerande som många nya spelledare har svårt att förstå. Så utan vidare dröjsmål, kasta för initiativ! Innan vi i framtida videor går in på hur den skapar stridssammandrabbningar är det först viktigt att förstå hur monster och NPCer fungerar. Annars kommer du inte förse dina spelare med rätt typ av utmaning, även om du skapat dina sammandrabbningar enligt konstens alla regler. Till exempel kan det bli pinsamt snopet om den sista bossen i din årlånga kampanj avslutas på 3 drag på grund av att du inte vet hur du använder legendariskt agerande. Rent mekaniskt är icke spelbara karaktärer och monster likadana. Precis som spelarnas karaktärer kan de förflytta sig, använda bonushandlingar, interagera och reagera. De kan ta vilka vanliga ageranden som spelarna kan ta, till exempel överraskningsanfall, magiutövning och obeväpnat slag. Deras grundegenskaper, färdigheter, funktioner och andra relevant information finns nedskrivet i en statistisk sammanställning som ofta kallas för statblock. Ett statblock är en förenklad version av ett karaktärsblad och de organiseras på liknande sätt som du ser här, med namn, storlek, typ och alignment, rustningsklass, HP och snabbhet, grundegenskaper, räddningskast, färdigheter och annat. Speciella funktioner, ageranden, reageranden och legendariska ageranden. Vissa bossmonster har tillhållsageranden när de befinner sig inom sitt revir. Tillhållsageranden inkluderas inte i statblocket utan i monstermanualen. Du kan ofta hitta dem på sidor nära statblocket. Information för enkla monster, som vättar, har inte många speciella funktioner och inga ageranden, så all onödig information tas bort, vilket innebär att deras statblock är mindre. Under monstrets och NPC:ns namn kan du hitta storlek, varelsetyp och alignment-information. Storleken hjälper dig att rådspela varelsen och är även betydelsefull för andra saker i spelet. Till exempel avgör storleken hur mycket yta den fyller på ett rutat papper, hur mycket den kan bära och så vidare. I strid bestämmer storleken också om en karaktär kan greppa något. Utan relevanta egenskaper eller trollformler kan spelarnas karaktärer bara hålla fast varelser som är upp till en storlekskategori större än de själva. Typ av varelse är relevant för många trollformler och egenskaper, såsom paladinens nit, som utbringar extra skada för döda, demoner eller djävulsliknande varelser. Eller trollformen skydd från ont och gott, som skyddar ett mål från utomjordisk, himmelsk, andar, feer, döda, demoner eller djävulsvarelser. Vissa större typgrupper, såsom humanoider, är indelade i mindre grupper med underkategorin skriven inom parenteser, såsom orker, vättar och så vidare. Alignment är en moralisk kompass för varelsen i fråga. Till exempel, det är möjligt att hitta goda vättar, men de tenderar i regel att vara neutralt onda. Under nästa del hittar vi varelsens rustningsklass, HP och snabbhet. De första 2 är ganska självbeskrivande, men snabbhet blir svårare att förstå när en varelse kan förflytta sig på mer än ett sätt. Låt oss använda en drake för att demonstrera hur detta går till. En vuxen blå drake kan gå 40 fot, gräva 30 fot och flyga 80 fot. När den rör sig kan den växla mellan de olika sättet att röra sig som den vill. Den kan gå 1 fot, gräva 9 fot, flyga 5 fot och så vidare. Men dess snabbhet minskar hela tiden när den rör på sig. Så här kan den bara gräva ytterligare 15 fot. Om den sedan vill fortsätta röra på sig under sin turordning måste den använda sina kvarvarande förflyttningsmetoder. Låt säga att den bestämmer att flyga 10 fot till. Nu har den inte möjlighet att gå mer under sin tur eftersom den har nått 0. Men den kan fortfarande flyga 40 fot till om den vill. Nästa kategori är egenskapspoäng och grundegenskapsmodifierare. De är precis som karaktärernas egna poäng och modifierare. Om en varelse inte har en nedtecknad färdighet eller räddningskast, som i det här fallet med den här vätten, använder de bara de modifierarna som står här. Starkare varelser med högre utmaningsrank har ofta bättre och speciella modifierare för olika färdigheter och räddningskast. De kan även vara motståndskraftiga eller immuna mot olika saker, som den här lichen till exempel. Sinnen och språk är självbeskrivande.
Utmaningsrank är ett mått på hur svår varelsen kan vara att besegra. Den används som en referens när spelledaren skapar sammandrabbningar. Till exempel, den här frostjätten här med 8 i utmaningsrank förser ett sällskap mellan 4 till 5 nivå 8-karaktärer med en måttlig utmaning. Att skapa en balanserad sammandrabbning är ofta mer komplicerad än att bara titta på utmaningsranken, så jag kommer gå igenom hur du skapar dem mer i detalj i en framtida video. Nästa del är om varelsen har några speciella egenskaper. Detta är varelsens motsvarighet till klassegenskaper och folkslagsfunktion. När något står per dag innebär det att om varelsen nyttjat alla tillfällen som står här måste den genomgå en lång vila för att kunna använda den funktionen igen. Om varelsen kan använda magi så står det här, till exempel varelsens trollformel räddnings-DC, trollformel attack samt vilka trollformler den kan använda. Om en varelse har medfödda magiska egenskaper, som den här 11, innebär det att den bara kan använda de trollformlerna vid lägsta möjliga nivå. Om inget annat står måste varelsen använda samma relevanta komponenter som står i trollformelbeskrivningen. Men om du ser tankekraft nedskrivet kan den trollformeln kastas med varelsens sinne och då behövs inga komponenter. Trollformler kastade med tankekraft går inte att uppfatta, vilket gör dem så gott som omöjliga att hejda. För att lyckas med det måste spelarna kunna tankeläsa varelsens sinne. Olika varelser har olika typer av ageranden och många av dem är attacker. Numret du ser bredvid skadetärningarna är genomsnittet av skadan. Som spelledare bestämmer du om du vill använda genomsnittsskadan eller kasta för den. Det finns både för- och nackdelar att använda genomsnittsskada. En fördel är att under strid kan du snabba på processen och det kommer vara enklare att räkna ut skadan, särskilt om spelledaren kontrollerar flera fiender samtidigt. En nackdel dock är att den är förutsägbar, vilket kan minska spänningen under strid. Men genomsnittsskadan är jättebra vid sammandrabbningar med varelser som har låg utmaningsrang, för det minskar risken att dina spelare kommer förlora en strid på grund av slump. Jag brukar använda genomsnitt under strid och använder skadetärningskast för speciella monster. På så sätt får jag använda det bästa av två världar. Men kom ihåg att berätta för dina spelare vilket tillvägagångssätt du använder i förväg, så att de inte tror att du behandlar dem orättvist. Kom ihåg att även monster har också samma grundläggande agerande som karaktärerna har, såsom att rusa, lösgöra och även greppa. Men eftersom monster sällan har extra attack kan de bara greppa en varelse per runda. Folk har ofta svårt att särskilja extra attack med multiattack. Skillnaden mellan dem är att extra attack är ett fritt val av attack, medan multiattack är en förbestämd kombinationsattack som står i varelsens statistiska information. Till exempel, en blå vuxen drakes multiattack tillåter den att använda sin skrämmande närvaro samt en bitattack och 2 kloattacker som ett agerande. Det ska nämnas också att det fortfarande är möjligt för vissa monster, till exempel repare, att använda greppa flera gånger under samma runda. Om du ser en så kallad laddning, till exempel som här, 5-6, bredvid ett agerande, innebär det att när ett monster använder det behöver den ladda denna attack innan den kan använda den igen. Laddningen börjar varje gång det är monstrets tur och du kastar tärning om det. Till exempel, nästa gång det blir monstrets tur, kasta en D6. Laddningen lyckas endast om den får det specifika resultatet, vilket i det här fallet är 5 eller 6. Varelser kan reagera, precis som andra karaktärer. De kan utföra överraskningsanfall och kasta reaktionstrollformler om de har förmåga. Men vissa har speciella reageranden. Till exempel, den här adelsmannen kan parera en attack som ett reagerande. En del bossmonster, såsom drakar och lichar, har legendariskt agerande. Detta gör det möjligt för dem att utföra dessa ageranden även när det inte är deras tur, för att göra strider mer jämnare. Till exempel när det är för många spelare mot ett bossmonster. Nya spelledare har svårt att förstå hur det här agerandet fungerar och folk är oeniga om vad som gäller, beroende på vilken referens de utgår ifrån. I den här videoserien kommer jag utgå från det senare publicerade materialet från Wizards of the Coast. Nu kommer jag demonstrera reglerna, så kasta för initiativ. Detta är den turordning vi får. 3 karaktärer kan röra sig innan Lichen gör det och Lichen kan använda 3 legendariska ageranden per runda. Den har 4 alternativ och kan nyttja ett legendariskt agerande varje gång en varelse avslutar sin tur. Till exempel, gnomspjuven Winnie har avslutat sin tur efter att ha rört på sig och gjort en attack. Så Lichen kan använda ett legendariskt agerande för att kasta en cantrip direkt efter att hon har avslutat sin runda. Han kastar cantripen Froststråle på klärken Grant. Nu rör sig slagskämpen Serio. Vid slutet av hans tur har Lichen möjlighet att inte använda något legendariskt agerande.
Här väljer han att spara det om Grant skulle komma närmare. Som förväntat går Grant till attack. I slutet av hans tur använder Lichen sitt legendariska agerande och attackerar Grant med paralyserande beröring. Detta alternativ kostar 2 legendariska ageranden, så Lichen får här slut på dem. Men nu är det hans tur, vilket innebär att han återfår de legendariska ageranden han nyttjat och kan nyttja sina andra vanliga ageranden. Han kastar trollformeln Fördärv. Det är inte möjligt att använda legendariska ageranden i slutet av en varelses egna tur, men Lichen kan använda dem igen i det här exemplet efter Lurleen. Nu upprepas processen. Det finns dock några viktiga saker att hålla reda på angående legendariska ageranden. Om Lichen är överraskad kan den inte använda sina legendariska ageranden förrän efter slutet av hans tur, då han återhämtat sig från att bli överraskad. Om en trollformel eller effekt fjättrar eller hindrar honom från att agera kan Lichen inte använda sina legendariska ageranden förrän den biten är avklarad först. Tillhållsagerande är en sorts agerande vissa bossmonster har, men de kan bara nyttja dem när monstret befinner sig i sitt tillhåll där det är som mest farligt. Tillhållsagerande kan ske en gång per runda, efter direkt de som fått 20 eller mer i initiativ avslutat sin tur. Om någon fått exakt 20 i initiativ så går den före tillhållsagerandet. Men om alla varelser får under 20 i initiativ så sker tillhållsagerandet i början av varje runda, om spelledaren väljer att använda det. Oftast kan tillhållsageranden inte ske direkt efter varandra, och om varelsen är fjättrad, överraskad under någon effekt eller trollformel som hindrar den från att ta något agerande kan den inte utföra tillhållsagerandet, precis som vid legendariskt agerande. Jag ska också nämna att i Dungeons & Dragons kan du som spelledare ändra och lägga till saker för att göra spelet mer spännande. Till exempel ge dina monster extra funktioner, färre HP eller vad du vill. Men kom ihåg att om du gör många förändringar kan spelets strategiska och tekniska aspekter minskas. Om monsters statistiska information ändras hela tiden kan spelarna inte lära sig hur stark fienden är eller göra planer i strid. Till exempel om varje vätter de möter har olika statistisk information. Men om du har etablerat ett monster som spelarna väl känner till, beskriv hur den här varelsen skiljer sig från den typ av fiende de tidigare mött. Till exempel hur stor och muskulös den nya vätten ser ut. Då hjälper det dina spelare att förstå att monstret de möter inte är som den sorten de vanligen träffar på. Och det får dessutom ditt modifierade monster att verka mer logiskt. För att sammanfatta, undvik att modifiera utan att ha goda skäl till det. Okej, det var allt för den här videon. Om du tycker att den här videon har varit användbar, ge den tummen upp. Det kommer hjälpa nya spelledare att hitta det. Om du inte prenumererat på kanalen, gör gärna det och klicka på bjällran så att du blir meddelad när nästa avsnitt släpps. Tills vi ses igen, Roger över, Roger ut.